Jag brukar kalla geografi för världens ämne och det är lite grann det jag vill visa på med det här korta introt. Geografi handlar till exempel om kartor, kartografi, varför ser kartor ut som de gör? Men även en hel del om världsbilder. Tidigare trodde vi att jorden var i centrum av universum, det vet vi att den inte är nu, men det finns fortfarande människor som tror att jorden är platt. Men jorden är inte platt. Det finns saker som bygger upp det, som till exempel vulkaner. Som hjälper till att forma vår landyta, som formar berg på sitt sätt. Och Den varma magman hjälper också till att skapa det här. Magma är för övrigt det som den kallas när den är inuti jorden. Och Det som vi ser här på bilden, det är lava. För när den kommer ut så är den lava. Egentligen. Det här är från 2018 på Hawaii. Deras stora utbrott de hade. Ett modernare sätt att jobba med kartor idag är det som kallas för geografiskt informationssystem. Det vill säga att man har en karta och på den så kan man lägga olika information som till exempel vart finns närmaste brevlåda? Vart finns parkeringsplatser? Det vill säga allt sånt som vi är vana att kunna söka efter på en dator idag. Globalisering är en annan stor del i geografikursen. Det handlar mycket om fabriker, Uh, utsläpp, begrepp som “not in my backyard” och hur mycket är vi egentligen villiga att betala för den där billiga t-shirten som vi kanske köper i en butik inne i stan? Vad kostar den egentligen? Och hur ser det egentligen ut med klimatförändringarna? Vi har sommaren 2018 som ett bra exempel när stora delar av Sverige drabbas av extrem torka. Vi också har också varningar för extrem översvämning och vi har mer vulkaner och vi har extremt kalla vintrar. Demografikapitlet som handlar om befolkningsgeografi. Där kommer vi att prata väldigt mycket om hur ser världens befolkning ut? Hur har den sett ut genom tiderna? Kommer den att fortsätta öka tills inte vår planet längre kan liksom ge oss mat eller tills vi inte kan överleva? Eller kommer de mattas av? Hur ser det ut för människor på olika ställen på jorden. Hur är deras levnadssituationer? Har de tillgång till mat? Ser det lika ut för alla? Med en ökad befolkning måste vi också kunna tillgodose levnadsvillkor för dem och då inte bara när det gäller mat som kan vara ett vanligt problem idag utan alla måste också ha någonstans att bo. Vi har flera stora städer i världen med enorma slumområden som vi kommer att titta på. Hur designar man en stad? Vad ska man tänka på i en stad för att begränsa eller möjliggöra framkomst? Ska vi ha mycket kollektivtrafik? Ska vi ha extra gång och cykelvägar etc. etc.? Och vi kommer att kolla på bland annat Växjö som ett exempel och lite grann hur stadsbyggnaden har sett ut genom tiderna. Det här är bara en bråkdel av allting som vi kommer att prata om på kursen. Vi kommer också gå in på sådana saker som meteoritnedslag eller sårbara samhällssystem. Vad händer? Eh, miljöförstöring oceanologi och mycket, mycket, mycket mer. Så välkomna till kursen i geografi.